Men vi är en processteknisk industri, jobbar ju väldigt mycket med petroleumprodukter. Och det är klart att det är ju inte det mest miljövänliga, även om vi har väldigt små utsläpp till luft. Och vi tar hand om utsläppet. Men för att få en bättre klimatprofil eller hållbarhetsprofil så vill vi gärna jobba med den här typen av saker och göra det vi kan. Att förbättra lokalmiljön, att utnyttja energin på ett effektivt sätt. Det är viktigt för oss. Kanske inte så mycket i marknadsperspektivet utan mer för lokala samhället där vi vill rekrytera folk och där vi vill leva och bo. Är det viktigt för oss att göra någonting, göra det vi kan.